Nu har jag gjort lödigt in de dioderna jag vill ha och lite cool aluminiumtejp där inne. Fast jag måste fixa kablarna, för jag tror inte det är så snyggt. Men det ser bra. Let's släck till lampa. Släcker den där. Jag ska släcka den. Men, där. It looks quite nice, I have to say. But at the moment it is burning under the plane here, you see. Now that it's slocknade too.